Vad fan ska du göra? Bada. Badan? Vadå då? Det är liksom snart april. Känner att det är varmt. Man bara... Ja, ja, absolut. Kör på. Jävlar, vilken brant trappa! Jo. Detta är det sjukaste jag sett. Den är lite sned också. Ja, detta är livsfarligt typ. Jo, det. Och det är svinkallt alltså. Du har riktig climbing shoes, ser jag med. Ja, jag vet. Ja. Aj! Kolla, det var inga konstigheter. No konstigheter. Alltså, hur djupt är det? Eftersom jag ser lite sten där så tror jag faktiskt inte det är jättedjupt. Men tar du ett dyk så märker vi. Nej, helt ärligt, alltså jag tror det är... Alltså det är typ såna isbara. Så detta är alltså helt sjukt. Detta kommer vara världens snabbaste sim, är du redo? I'm ready. Oh! Fy fan, vad kallt! Fy fan, kramp i benet! Kramp i benet! Oh! Jag kommer inte upp här i stenar, det är som Mount Everest! Jag är i Jurassic Park! Wee! Fuck! Oh! Holy! Ah, jag har kramp i låt, jag skojar inte när jag har kramp i benet! Ah, jag skojar inte när jag säger det! Au! Hjälp mig då! Au! Aj! Hur ska jag hjälpa dig? Jag har kramp! Jag har utvärderat situationen och det finns absolut ingenting jag kan göra för att hjälpa dig. Jag har kramp! Känn på mig! Nej! Kom inte hit! Känn på mig! Kom inte hit! Känn på mig! Kom inte hit! Känn på mig helt ärligt och säg hur kall jag är. Ja, det är ganska kyligt. Ganska? Det är iskallt. Du är mest blöt menar jag. Aj, jag har kramp i lårmuskeln. Kan man se krampet? Nej, alltså här. Nu är den R-rated här. Nej, alltså... ser ingen kramp och jag kommer på hur dumt det ser ut om folk kör förbi eller går förbi att jag filmar det upp i röven. Åh, fy fan. Men alltså, når den här videon 1000 tummar upp, då simmar jag över. Huh. Alright, hallå, välkomna ska vara till en ny video. Idag så är det fan dags för Jonas 30-årsfest. Så vi har precis anlänt till Stockholm. Ni ska bara få följa med vad jag ska göra innan Jonas 30-årsfest. Och sen får ni följa med på Jonas 30-årsfest. Men på 30-årsfesten pallar jag inte runt med den här. Eller jag pallar göra det, men jag gillar att vara social. Så jag är jättekast på att filma egentligen när jag vloggar sånt här. Men jag ska ge den en chans och därför vill jag då att ni är ärliga med mig och säger: fan inte, det är bättre att du bara tar med dig den här lilla jävla kameran och liksom går runt och vloggar, så att vi får något i alla fall. Jag har fått en finne i pannan. Så, heter han Herman? Lukas Järvin. Nej, nej, ett dåligt skämt i sig. Så är det ett hattrick. Jag gör inte, klockan inte mycket, men vet vad? Tappar hela kontrollen. Nej, ska jag klara mig här så måste jag... Håll på så skubbar du. Jag ligger och håller på. Kan du ju vänta? Vänta. Nej, du kan... Nej. Du kan inte peka på en ventilation och säga vänta. Jag förstår dig. Light. Alltså... Nej, detta måste du förklara. Hur gick tanken? Blev det svart igen? Nej, jag skulle... Alltså, ajt. Jag förstår dig, ajt. Som allergy. Ja. Alltså, jag förstår dig, ajt. Men så blev det ju att jag förstår dig, light. Så betyder det också att jag förstår dig lite. Så blev det dubbelt skämt. Du fick två. Okej. Okay. Men då var det skönt. Jag ska dimma ner. Nej, nej. Vi ses där ute. Holy shit. All right. Nu så är vi på väg ut och ja, hitta någon pub, ta någon öl. Det är min outfit då. Den känns bra. Vi går över här, det känns bra. Vi ska ta oss in till söder tänkte vi, eftersom det är ungefär dit man ska sen. Tjena fan! Nej, ligga. Alltså han så är korvkiosken här vid medborgarplatsen och han direkt. Den har varit med Ronny och Rögge. Så, och så börjar han filma och grejer. Och så stolt! Vad sa du nyss? Det känns som ett spel i VR-värld. För att du har sett saker på YouTube. Och nu lever du i det. Du såg en hipster. Jag såg en hipster. Men när jag säger det så dansar man på rummet. Timon. Och boom. Och så är det säkert. All right. Nu är vi på väg in
till festen. Jag går här med några människor jag inte känner, jag har ingen aning. Det är här, det är random människor. Jag har ingen aning vilka det är. En med en jävla rökrock på sig som tror att hon är liksom, jag vet inte vad. Vad fan gör du? Du med kärringen med rökrock, förlåt. Jag är galen. Du kan inte säga att du är galen här. Nej, nej. Okej, men sen kommer jag bli galen. Testa tre. Men vi skulle vara upp. Okej, vi kommer inte fucking. Vi skulle upp på trappan. Ja, exakt. Varför fick ni miss? Man måste ha kort för att åka. Nej, men va? Vi sa vi är inte privilegierade. Vi får gå. Vi filmar med mig. Jag är galen. Alltså, hej så mina snuskissar. Jag hoppas allt är bra med er. Du är galen. Jag är galen. Världens största rökrock också. Världens största. Vad har jag? Jag har väl alltså. Ja, men jag menar ju det. Hej, hej. Jag tänkte väl. Jävlar vad ful hatt du har. Vad ska du ha för ring? Jaha. Är du säker att du ska ha en sån där? Ja du, sist så somnade du. Ja exakt, vad det tänkte. Jag tänkte också på den, han serverar inte han. Ny dag, nya tag. Galen! What? Fria! Fria! Och Joakim, nu ska fria till Jonte Borg. Nej! Yes. Okej. En stor applåd för! Yeah! Jag sa ju ja! Ja! I ansiktet, Jonna! Vi har Oliver bakom kameran! Så kommer jag vakna snart och så kommer jag säga god morgon på er. Fan, vilken jävla fest det går. Nej, det var en riktigt trevlig fest. Och jag brände upp mitt ansikte med. Så det luktar. Nej, det luktar bara bränt hela ansiktet fortfarande. Lite konstig blogg kanske. Ni fick se lite när jag badade i början också. Från en annan grej som jag filmade för länge sedan. Men hoppas ni tyckte om den här videon. Glöm inte tumme upp, lämna en kommentar och prenumerera. Klicka i ringklockan. Läs beskrivningen för där finns massa roligt. Ha det bäst. Så ses vi i nästa video. Woo!